Okej, Harley borde vara här när som helst. Åh, Jake, det här är slöseri med tid. Jag vill inte ha vem mig. Jag vill vara hemma igen i mitt gamla liv och planera min hem mot allas favoritsuperhjälte i Starling. Fortfarande sur för att hon knäckte dig? Hon knäckte inte alls mig. Lägg av. Hela världen såg det. Det finns ju till och med ett meme. Va? Vem skulle ens göra något sånt där? Det var jag. Nu vet du varför jag försöker bli en bättre person. Okej, hon är här. Kom ihåg att kontrollera dina värstinginstinkter. Men tagga ner, jag grejar det. Hej, hej, Amy! Wow, jag stod ut längre än jag trodde. Förlåt för det där, Hartley. Det blev visst korsdrag. Förlåt att jag är sen. Jag hade ett möte med Solskensklubben. För elever som har hittat ett sätt att hjälpa samhället, du vet. Sprida lite solsken. Eftersom att vi är vänner. Är du hedersmedlem? Ja, det här är för bra för att vara sant. Klockan är 4. Häng med hjältegänget börjar. Superhjälte docusåpa. Hur kan du kolla på sån skräp? Skräp? Superhjältar är inspirerande. Du representerar det bästa med mänskligheten. Starling. Det är Starling. Hon är min favorit. Oj då. Trots att jag är en superhjälte med helt sjuka krafter vill jag ha samma sak som alla andra tjejer. Bästisar, följare och likes. Och att ni köper mina nya självvisande Starling sneakers. Ute i butik nu. Visst är hon fantastisk? Inte ens Havoxonics Cream kunde övervinna henne. Starling knäckte henne totalt. Ja, det tror jag knappast. Det tror jag faktiskt. Nej du, det tror jag knappast. Det tror jag att hon... Du borde nu sluta nu innan här spurret. Okej, Amy, vad säger som att jag vet något annat jag vill poppa. Amy, andas. Hartley utmanade dig att inte använda dina värsta instinkter. Och du klarar dig fint. Ah, nej! Ge mig kaffe! Ge mig kaffe! Vänta, stod det inte en mikro där förut, eller? Ja, just det. Pappa förvandlade till en grej som kan sappa folk till en annan dimension. Som superirriterande peppiga typer. Amy, kom tillbaka hej! Du måste se den här bilden på Havok när Starling hade knäckt henne. Jag har sett mimer! Inte den här, jag gjorde den nyss. Jag vaknar så här. Du ska få! Amy, nej! Oj, Jake. För du var så god, gjorde du just någonting riktigt dåligt.